0-0, 0-0. Målskillnaden är enkel att hålla reda på i alla fall när det gäller Helsingborgs IF. Tredje matchen väntar nu mot Halmstad. Ett Halmstad som har inlett med att förlora borta mot AIK och förlora hemma mot Norrköping och har 1-5 i målskillnad. Ja, det här är inga lag som har öppnat starkt. Nej, om HF öppnade svagt framåt i sina bägge två matcher så började Halmstad BK uppe i Solna med ganska bra för att sen köra en hemmapremiär som var enligt lokalpressen i Halland totalt tvärusel. Punkt. Oj, det var ord och inga visor. Ja, Jan-Ove Wikström, min kronikörskollega på Hallandsposten, han bedömer detta som att aldrig någonsin under Halmstads 2014, svaga 2014, var Halmstad så svagt som de var i onsdags, var det va? Detta Halmstad då som har ett par för detta nordvästskånska profiler får man säga. Kristoffer Andersson såklart har spelat båda matcherna. Josef Baffo var ju tidigare i HIF också, men han har inte fått spela så här långt. Sen finns Jonens Barn från Ängelholms FF. Ett mål framåt, Helsingborg inga mål framåt. Det skaver där åt båda håll. Antonio Rojas, gamla Ängelholmsspelaren, glömde dock lagkapten Fredrik Leverstam som från Rydebäck via HIF och Landskrona Boys till backlinjen och strafffixare för IFK Norrköping nu senast. Han sa att jag rörde inte honom, men det var han som var orsak till 3-0-målet. Men vad har vi då att tro om den här matchen? Halmstad har ju per tradition varit oerhört svårt för HIF borta. Lika svårt som Halmstad hade fått vinna på Olympia här borta. Lika svårt hade HIF fått vinna på Örjans Vall. Det var mellan 1959 och 2005 tror jag det var, så vann inget av de andra lagen. Förutom en gång när det var strejk som man bytte. Halmstads hemmamatch i Helsingborg vann Halmstad. HIFs hemmamatch som man hade bytt i Halmstad vann HIF. Traditionens makt är stor, men traditionen har börjat urvattnas lite också. HIF har haft hyfsat enkelt allt sedan Halmstad blev ett lindansarlag egentligen. Vi kunde ju höra Henrik Larsson efter matchen senast mot Falkenberg. Falkenberg som HIF ju bara ska slå hemma och det blev 0-0, och han valde att fokusera på det positiva att man inte har släppt in några mål och var inte jättenegativ ändå till sitt eget lags prestation. Vilket, jag vet inte, handlar det om att skydda laget och spelarna eller vad var det? Ja, han jämförs ju med José Mourinho av en anledning. Inte av hans tränarmeriter än så länge. Men han skyddar ju sina spelare till 100%. Han, som han sa, de missar inte med flit. Vissa gånger har de inte ens kommit fram till en chans att missa. Men han tar stryken så länge de gör sitt. Det är klart han skyddar spelarna. Det är hans taktik. Det finns ingen anledning för honom att hänga ut någon. Men var det chansfattigt mot Falkenberg så rent sett till hur de andra hallänningarna i ligan Halmstad ställde upp och skötte sitt försvarsspel så ska målet trilla in. Det ska komma nu. Och det där är rätt oroväckande ändå för HIF, för att Mikael Dahlberg är fortfarande borta. Och framåt är det tunt och jobbigt, och några mirakelmediciner så här bara med att knäppa på fingrarna, det finns inte. Nej, det är väl en gammal klyscha. Det är hårt jobb som gäller och bara tro på det man gör. Men jag har sett Robin Simovic göra mål. Det var inte nära nu. Jag menar ju på att han skulle skjutit istället för att lobba till Jordan Larsson där i 70 minuten eller vad det var. Men han kan ju. Det kommer, men man kan inte hålla på ett år som det var förra året. Och om man tittar på HIFs öppning av programmet så har man ju alltså haft Kalmar borta. 0-0 får man ju säga är godkänt ändå. Falkenberg hemma 0-0, det ska man vinna. Men så har man ju ett par matcher till innan ett väldigt viktigt derby då den 3 maj. Och det börjar med Halmstad borta. Sen har man Norrköping hemma. Sen har man Göteborg
väldigt svår match borta. Vet vi hur det gick förra säsongen och hur Göteborg har startat. Och sen gick i Svenska cupen också här. Och sen är det alltså Sundsvall hemma. Ett bortsett från Göteborg på pappret. Ja, en av de enklare starter man kan ha faktiskt. Och det är ju jätteviktigt för HIF att samla poäng på hög nu. Så är det. IFK Norrköping på Olympia innebär inte 3 poäng. Nej. Det är 1-1. 0-0. Det brukar bli så. IFK Norrköping kan också gå därifrån med 3 poäng. Vi pratade om det i uppsnacket i onsdags. Det är också en sån vi ska bara. De är inte så bara de där. GIF Sundsvall däremot, ja. Och Göteborg, jättesvårt. Men på förhand så finns det ju ingenting som egentligen talar till något lags fördel av de här lagen som vi nämnde. Men förutom om vi tar dem i en hög som vi hade nu. Ja, det är plus minus noll på alla utom HF och dess motståndare utom IFK Göteborg skulle jag säga, som ju har plusset på sitt konto. Och den första matchen är ju mot Halmstad och det är synnerligen viktigt nu att mål kommer och att det faktiskt blir seger. Ja, i den ordningen känns det som att kommer målen, då kan man ju sluta grubbla kanske, även om det blir ett kryss, så har man ändå liksom spräckt den kolumnen eller nollan i den kolumnen så att det inte börjar gnaga. Vi vet ju hur det har gått på vissa anfallare i HIF när de har börjat fundera. Det är väldigt dyra tankar som går omkring där när de inte levererar och det bara går i stå liksom, en ond spiral. Det måste komma. Det känns som att målen får komma. Blir det ett kryss, ja, må det vara hänt. Helst en trea såklart, men i den ordningen. Först målen, sen poängen. Just det, först målen, sen poängen. Vad vet vi om skadeläget? Är Astrid Ajdarevic tillbaka? Träningsledigt idag, så jag vet inte faktiskt hur det ser ut. Jag vet inte alls status på honom i och med att de hade en uppbyggnadsträning sen på torsdagen också, eller återhämtningsträning. Så det är svårt att säga, jag vågar inte alls säga hur det är. Vi vet att Mikael Dahlberg är borta. Matt Pistrovski på väg tillbaka, men nu är Per Hansson också tillbaka. Vad har vi mer? Peter Larsson är väl inte aktuell än heller? Han hade nog mer än gärna spelat i derbyt mot den klubb han fostrade sig i när han gick från Kärlekens idrottsplats. Hade han sin moderklubbs väldigt vackert namn på en idrottsplats. Sen gick han till Örjans Vall och Halmstad BK och sen vidare ut i Europa, Danmark. Men han går för fullt. Men jag tror inte att han är en man för startelvan. Och frågan är, ska han vara det i detta läget? Det är ju inte där det har fallerat. Vill du, Thomas, se några förändringar i startelvan? Nu tänker vi här, vad finns det då egentligen? Ja, det är precis. Mm. Medan du tänker och funderar här så återger jag en intervju som jag studsade till lite grann inför faktiskt. Eller när Viktor Paulsson faktiskt sa att rakt upp och ner att han tycker inte att det är kul. Vi har spelat 2 omgångar. Han har inte fått spela så mycket och fick hoppa in några minuter i slutet mot Falkenberg som mittback. Ska han spela där tyckte han, då ska han spela där från start. Mm. Viktor Paulsson har ju en liten form av brutalitet och kraft och energispelare. Skulle han kunna tillföra någonting i en startelva nu? Om man använder den energin som man hade i din intervju där utanför till någonting bra, så skulle hans kraft och energi kunna göra väldigt mycket bra även utanför plan. Jag hoppas för HS vidkommande att han vänder den energin till någonting bra. Vill han spela mittback? Nej, jag tror han vill spela central mittfältare. Ska man då köra honom från start när det finns ett lag som har hållit nollan i matchen före? Nej, jag tycker Viktor Paulsson har fel i just den biten. I så fall skulle han gå in på Jan Mortensons plats. Ja, kanske. Men inte per automatik, bara för han själv inte tycker det är kul att stå vid sidan av. Jag hade hellre sett att Atakora har väl blandat och gett 2 matcher i och för sig. Vi ska inte bedöma allt för mycket. Det har gått 6 byten, Mattias Lindström har inte kommit in en enda gång. Vi vet den energi som han kan
kan uppbringa. Jag skulle kunna tro att blanda lite hellre där, för jag tror att Jan Mårtensson och Darijan Bojanic är ett mittlås som man ska akta sig för att bryta, utan istället vårda. Tack så mycket, Thomas. Tack ska du ha, Mattias. Det är bra. Söndag alltså. HD på plats, självklart. Och ja, ni vet vart ni hittar oss. HD.se.